Jag befinner mig i Johannes H på Carl Gerhards ateljé och jag har med mig ägare. Jag heter Inger Löve och driver Carl Gerhards kostymateljé och har gjort det sedan 1970 ungefär. Företaget startade på Nybergsgatan 1 som ligger på Östermalm och där var vi fram till 1989 och då sedan flyttade jag till Timmermansgatan 7 och där blev det bostadsrättsförening och dyra hyror och då flyttade jag hit till Busbrocksvägen. Kan du berätta lite om Carl Gerhard som är grundaren? Carl Gerhard var en väldigt stor artist. Han dog 1964, född 1891 och skrev väldigt mycket revyer, kupletter. Och när han satte upp sina revyer så var det det var liksom angenämt att vara omtalad i revyerna av Carl Gerhard. Den fina delen av Stockholms befolkning tyckte att det var väldigt intressant. Här i provhytten så har jag bilder. Jag har fått dem av Per Gerhard. Och jag tycker att det är roligt att de finns kvar och att folk kan se att det var någonting bakom namnet. Och det fanns även, du hade sparat lite kläder från honom, ja. Så jag tänkte att vi ska få se. Och det var en liten hemlig dörr här som man inte var. Ja. En 50-tals kostym, kavaj, väst, byxor. Och det står hans namn, den sydde 1954 utav Silvander. För du syr ju upp kläder här, ja. Också. Vad skulle du säga, det är ju uppenbart såklart för många, men de stora skillnaderna på kostym idag från en 50-tals kostym för herrar. Kvaliteten. Tyget. Tyget och sömnaden. För den här ser ju fortfarande ut att vara i väldigt fint skick. Ja, trots att den är från 1954. 54, ja. Och den är visserligen inte använd så mycket, men den är fortfarande fräsch. Men det, nackdelen är då att man får sy ut västen. Ja. Många gånger så är det folk som är lite för stora, så då gör man en liten kil i västen. Är det främst skådespelare då och för filminspelningar? Nej, det är folk som är bjudna på en fest som går i gangsterstil eller den stilen. Och då får man anpassa det så att det passar kunden. Hur mycket kan man anpassa innan det blir för mycket? Ja, det beror på. Jag brukar säga som så att när jag syr en kostym, oavsett vad det är, så syr jag den i ett objekt. Liksom. Sen så är det så att den inte passar, får man ta en annan. Det finns inte 10 stycken likadana i olika storlekar. Det är inget roligt att gå på en fest och se 3 till eller 4 som har samma kostym. Men jag syr allt från grunden. Ja. Och sen så renoverar jag sånt som är äldre, som är, om det har gått sönder av någon slag eller det har hänt en olycka när man har använt en reva i eller någonting sånt där. Då lagar man det. Den som hänger här i skylten, den är en av de nysydda. Vilket årtal är det här för de som inte är bra på historisk? Det här är slutet på 1700-talet. Ungefär 1780-90, där omkring. Och där har du kanske kollat på en målning eller sådär för att ta inspiration. Och tyget är ett gobelängtyg. Och så hittar jag sån här brokadliknande. Men du gör allting för hand, alltså därifrån? Ja, jag använder symaskin när det symaskin behövs. Förstås, men du gör allting själv. Men det här får man ju sy på för hand. Just det. Mm. Men det är ändå helt själv utan hjälp. Liksom. Jag tar emot elever som går sista året i beklädnadsteknisk skola. Och är här då kanske 4 eller 8 veckor. Och så, i skolan lär man sig hur det ska vara liksom, från scratch. Och hos mig lär man sig genvägarna. Okay. För de måste man kunna. Det ska se likadant ut även om man gjorde det på ett annat sätt. Just det. Tyget räckte nämligen till en herre också. Och då har han en rock, han har en väst, knäbyxor,
vita strumpor, ett halskrås. Han har en egen vit skjorta och jag serverar halskrås. Och sen så har han skospännen. Och han har sina egna skor. Och då är det mycket enklare att, för att då är de redan ingångna. Och sedan så har han då ett par skospännen som man sätter på foten. Ja, just det. För att sen sätta på sig skon. Tjusigt. Ja, täcker mycket av den egna skon. Just det. En vanlig kostymsko. Det var väl vaderna som gärna skulle synas då på männen, förstår jag. Det var starka vader. Det var en skönhetsgrej. Och när man, om man hade inga vader alls, det finns ju sådana, så satte man in ett vadinlägg. Aha, okay. En fyllning som gjorde att det, man fick rundade vader. Och damerna, de hade ju korsett. Just det. Ja. Och i mina klänningar så gör jag som så att, alltså när man syr en klänning och ska man sen ha en korsett innanför, så tar det väldigt mycket plats. Så att jag gör som så att jag, för det första så använder jag blixtlås. Det är många som inte tycker om det, men det är enkelt och bekvämt. Mm. Och sen så sätter man såna här regeliner här, så man får en form på det som det ska föreställa vara korsettlik. Sen finns det en typ av kostym, eller en klänning som med vattåväck. Och då är det den här typen av väck. Och då är brukar man göra, som, eller man gör på det sättet att när hon har satt på sig och knäppt på framsidan, så drar man åt det här på baksidan, inunder. Ja, ja, okej. Okay. Så det är en form på korsett det också. Är det, och det här är som man har kunnat göra förr? Eller det, ja, ja, så gjorde man förr. Ja, just det. Hur vanligt är det nu när man börjar närma sig maskeradsäsong, Halloween och sådär? Får du en ökning? Ja, under? Jo, men det, Halloween är lite tvegat. Därför att folk tror att man då ska vara spöklik eller ja. Men Halloween handlar ju om att det är de döda som kommer tillbaka upp för att skrämma de nu levande. Och då kan man ju precis lika gärna se ut som Elvis. Ja, visst. Eller som någon som har levt, Gustav Vasa eller ja, Karl den 12:e. Bara det att man sminkar sig i ansiktet. Vart har du fått all din kunskap ifrån? Ja, just det där historiskt korrekta. Ja, det är, man läser mycket, man ser i bilder. Titta på målningar, ser hur det är konstruerat och ser hur det är upplagt. Liksom. Och är det så att man inte har någon förebild, då får man tänka själv. Vad som jag gjorde till Ica-Stig när det var en champignonhatt. Mm. Den skulle vara jättestor. Finns det ett tyg som heter spatteri. Ja, just det. Som är så här stelt. Men när man blöter det här så blir det mjukt och då kan man forma det. Och har man sen ändå en pilatesboll man blåser upp som är så här stor. Och så sätter man ett band där det är hälften. Och så tar man det här spatterit och blöter och tar det i två lager eller tre lager. Och låter det torka. Så är det där. Och så klär man det med vit sån här fluffigt tyg. Men var det att du helt enkelt var bra på sy och hade stor passion för det? Eller vad gjorde du att du hamnade just här? Det var att jag tycker det är roligt att sy. Och det är roligt att hitta på grejer som man liksom får tänka på. Hur ska jag lösa det här? Och det kan komma in folk som ska ha någonting som, ja, jag har det inte. Eller så är han för liten eller så är han för stor. Men finns det möjligheter i tid så kan man hinna tillverka. Vad skulle du säga är din absoluta favorit som du har här på ateljén just nu? Ja, det är nog den gula klänningen som jag sydde sist. Den gula. Den tycker jag blev så bra. Jag har haft den i skylten ett tag. Men ja, det är jag nöjd med. Är det någon direkt som hyrs ut mest av allt? Ja, det finns en herrkostym i 1700-talet. Den här är väldigt populär.
Den var väldigt fin, ja, måste jag säga. Det är rock, väst och knäbyxor. Är det både för fest och andra tillställningar som den... Ja, jag tror det är en kille som har gift sig i den också. Ja, just det. Men jag gör som så att jag tar fram det jag tycker passar bäst till den kroppen som står framför mig liksom. Men den här är väldigt populär. Ja, den var väldigt fin. Ja. Och till det så har man då häftkuddar. Just det. En underkjol. Och en hatt och en choker. Och så får man en liten väska. Man tänker direkt på Marie Antoinette. Ja, det är hennes kusin brukar jag säga. Och till den klänningen så har man den här hatten. Ja, just och då ska den då sitta på, liksom, lite på det lite sättet. Ja. Men det här är lite senare i historien. Ja, 1800-tal. Just det. Hur gammal är den här? Jag tror att den är 1880-tal eller något sånt. Oh, wow, okej. Okay. Väl bibehållen. Men den hyrs ut även om... Ja. Men jag kan visa den största kostym jag har sytt. Det var en kostym, en byggnadsfirma som ringde och frågade om jag kunde sy en kostym som en elefant kan ha på sig. Och jag tänkte som så att ja, var finns det elefanter? Jo, på Skansen. Och jag åkte upp och tog mått. Fast det var, man fick ju ha ett rep, liksom ett långt rep när man skulle mäta midjan. Sen var det någon elefantskötaren, han stod längst fram och matade med äpplen, tror jag. Det här var det hela startade med. Baloo och King Louis. Ja. 1970, när jag precis hade kommit till Karl Gerhards kostymateljé, så fick jag en... beställning på utav Walt Disney, svenska Walt Disney, att göra de här figurerna. Och de gjordes i två exemplar, alltså två Baloo och två King Louie. Och det var i samband med premiären på Djungelboken. Och det blev så populärt så att de i USA undrade vad har hänt? Hur kommer det sig att i Sverige kan sälja så mycket för den här filmen. Och det visade sig att de upptäckte att det här var gjort utanför Walt Disney i USA. Så att dessa figurer, de eldades upp för att de var gjorda på ett annat ställe än i USA. Tråkigt, men killen som var chef på Walt Disney, han fick gå på dagen. Han fick sparken för att han hade beställt någonting som gjorde det betydligt mycket bättre. Ja. Bara för att man inte hade rättigheter? Ja, just, eller? Precis. Så därför så är det väldigt känsligt med copyright, sådana saker. Hur ser dina arbetstider ut? Numera har jag öppet mellan 12 och 5. Bara för att jag ska kunna göra annat före klockan 12. Köpa tyg eller göra någonting annat som är viktigt. Så därför så 12 och då har folk sin lunch och de kan komma på eller så kommer man. Och man kan också göra som så att man bokar en tid, kanske en lördag, en söndag och har tid till det. Så det finns den möjligheten också.